händer nu? Nu är vi i Göteborg och chillar lite kvällen innan vi ska ha konsert imorgon. Så alltså, kolla vilken view. Inget alls. Behind the scenes, lite rep, lite sjunga upp rösten. Mm. Det är jag som är Jonathan, Kalle Lindin. Jag kommer köra ultrasopran. Vi ser fram emot att höra det. Vi får höra mer sen. Shameless plug. Exakt, vi lägger in här någonstans. Ja, Boris, vad händer? Tjena kompis. Nej, just nu har vi faktiskt repat på Gullbranna. Ja. Det ska bli riktigt kul. Vi har inte kikat på hur länge. Alldeles för länge. Det har bara varit att titta rakt in i kameran, men nu kommer vi precis titta rakt in i ögonen på folk istället. Exakt. Det kommer bli riktigt, riktigt kul. Det där är coolt alltså. Det där. Preach, vi är ändå i kyrkan. Han är ju blyg, men han är numera proffsfotbollsspelare. Jag är så blyg. Ja, vi har hört att du är blyg faktiskt. Jag har inte märkt det. Det var på skoj. Då har vi soundcheck om... Timing. Du tar fram den där du. Man måste hinna få in lite innan soundcheck eller? Så. Energy. Release. Och sen konsert ikväll klockan 19. Tjena. När man är här i Halmstad måste man säga som Emmy sa. Tjena. Tjena. Vi är på västkusten. Tjena. Ella, hur känns det? Du? Det känns bra. Det känns riktigt bra. Samuel, vad händer? Ja, vad händer? Jag har precis gått igenom att jag är delvis same. Och då har det även landat här att mitt namn är inte Samuel Ljungblad utan det är Samen Ljungblad. Ja, men det passar sig. Det är sånt som händer när man är iväg på sånt här. Så det blir mitt nästa album, ett jojk-album. Det kommer bli ganska smalt. Varenda liten dalgång i norra Sverige kommer bli. Och så kör du ditt set och sen... Då är det cute till bandet, då börjar ni med intro på Everything's Gonna. Alltså recap sen, för att vi har inga ord. Vi ska äta först och sen recap. One week later. Recap, kör. Recap. Japp, då tar vi det igen. Okej, recap time. Det var extremt roligt på Gullbranna att få spela live igen. Det har vi saknat så mycket. Vi körde Good Life för första gången och nu är ju faktiskt Good Life ute. Hello! Hej.
Så vi länkar den här där du kan gå in och lyssna och allt sånt där, det vet ni redan. Men, gullbranna, tack för i år. Vi ses igen. Här är jag, fixar lite snack.